Parker är förmodligen en av internets smartaste människor. Han kickade igång Napster en gång i tiden som förändrade musikbranschen, och sen kickade han igång Plexo som väl får sägas vara ett tidigt socialt nätverk, och har blivit biljonär med tiden. Han började som första vd på Facebook också, jag tror det var redan 2004, och har definitivt varit instrumentell i att driva upp Facebook till vad det är idag. Och han framhålls av många som ett geni och autodidakt dessutom. Han har ingen högre utbildning, utan det han kan det har han lärt sig på egen hand. Och han kan mycket, det är inget snack om det. Det betyder ju att när han nu då går ut och säger egentligen i en sidonotis till en intervju som handlade om någonting helt annat, det handlade om cancerforskning, så berättar han om sin syn på sociala medier och framförallt Facebook, vad det har kommit att bli och hur man var medveten om. Jag ska bara plocka fram några rubriker här nu. För internet har gått i taket runt hans uttalande. Han säger då bland annat att Facebook exploaterar en mänsklig svaghet, och han säger att bara Gud vet vad den här saken gör med våra barns hjärnor och sådär. Och det här är ju supertacksamt naturligtvis. Alla som tycker att internet är lite suspekt, de tar ju det här och springer med det. Och det är ju klart att ur mitt perspektiv, när Sean Parker säger en sån här sak, så är det ju ett underlag för diskussion. Det är ingen absolut sanning, utan det är ett underlag, och ett bra och tungt underlag för diskussion. Saker som vi bör klura på. Men vi har en förmåga att göra det här till stora övergripande sanningar och göra det alldeles för lättvindigt och enkelt. Det är ungefär som, ni har säkert sett de här artiklarna om att det finns ett par stycken IT-miljardärer i Silicon Valley som har skickat sina barn till Montessori-skolor och avhåller dem helt och hållet ifrån att arbeta med skärmar och sådär. Och så gör vi det till ett stort och genomgripande fenomen och till någon slags universal lärdom, när det i själva verket handlar om ett antal individer som har valt att se saker och ting på ett annat sätt. Och jag tycker igen att det kan vara bra underlag för diskussion, men det behöver inte vara några absoluta sanningar. När det gäller själva sakfrågan här, så är ju jag inte en auktoritet på något större sätt än vad Sean Parker är naturligtvis. Men jag menar nog att vi kan ha lite, ska man säga, lite överseende och lite respekt för historien. För det är ju faktiskt så här att precis det som vi säger om sociala medier idag, det har vi en gång i tiden sagt om böcker. Vi har sagt om när televisionen kom. Vi har sagt det när mobiltelefonen kom, att alla de här teknikerna skulle förslava människan. Ungefär som vi var, stora delar av världen var helt förtvivlade när de automatiska vävstolarna kom och Spinning Jenny-rörelsen sprang omkring och slog sönder automatiska vävstolar och maskiner, för man var helt övertygad om att det skulle driva alla människor till arbetslöshet. Men det löste vi. Och när det gäller de stora beteendemässiga förändringarna som till exempel massmedia har gett oss, så har vi ju som människor klarat av att hantera det. Och igen så säger jag nu då inte att vi inte ska läsa och begrunda det som Sean Parker säger, men jag menar att vi måste vara lite försiktiga med vad vi väljer att ta för sanningar och hur snabba vi är att hoppa till slutsatser. Och det är lite grann hela poängen med en sak idag egentligen. Det är att vi ska försöka hitta den här lite djupare diskussionen. Ta lite djupa andetag och fundera över frågorna ur så många perspektiv som vi bara kan. Så att jag skulle nog föreslå att vi tomtar iväg allihopa och tittar på de här relativt lösryckta citaten som finns ifrån hans uttalande runt Facebook och runt sociala medier och sånt. Men att vi inte tar det som sanningar, utan att vi pratar vidare om det. Okej? Okay?